Hej! Planerar ni att göra årets grymmaste event och inte vet var någonstans ni ska börja? Vi erbjuder landets mest rutinerade DJs och artister, men inte bara det. Vi erbjuder även helhetslösningar med teknik. Vi levererar och installerar allt. Ni behöver inte tänka på något. Gör som många andra nöjda kunder och gå in på www.redlovemusic.com.